Jo, hej fröken, hej. Du, jag har brutit alla ben i min arm och här är några underskrifter och läkarintyg från mina läkare och vårdnadshavare och jag kan inte vara med på gympan idag. Men William, får jag fråga dig en sak? Ja. Springer du med armen? Oh! Känns jag är med i Skavlan. Skavlis! Så, vad tycker du om William Spets? Jag hatar honom. Varför det? För att han har gjort nära av mig på det där röriga bildklippet. Jag kan inte ens gå ut längre. Och i lärarrummet, det är där det är värst. God morgon, grabbar! Och nu är jag sen, jag måste springa. Springer du med armen, eller? Fy fan. Vad har vi här då? Ja, det här är då mitt kontor som har blivit lite mindre på grund av nedskärningar. Men det är helt okej. Här till exempel har vi en stämpel. Internpost, det är lite roligt. Brukar jag sitta och stämpla mellan lektionerna. Mm. Här har jag också en sån här kölappsgrej som jag brukar ta och sätta på mig. Kidsen älskar det. Kan inte du vara lite tyst? Jag försöker kopiera upp grejer till en personalfest. Oh, är det fest? Nej. Nej. Din älskade min lagdräkt då? Vi säger så. Vem är vi? Vart är Sven? Idiot. Harry, springer du med din arm? Använder du som arm för springare? Nu är det 40, eller hur? Jag undrar om du springer med den eller gör du mat? Jag tänk om det brinner för öken och så måste vi springa med den. Jag har inte med biten. Det här är springer med armen. Gud, gud, jag fänger luft. Jag fänger luft. Grabbar, jag kan inte andas. Det är panikångesten. Ni måste ringa ambulansen. Nej, grabbar för min skull. Ring själv. Ringer du med lungorna, eller? Oh, vilken ska jag ta? Den ser ganska fin ut. Den? Okej. Ja. En sista fråga bara. Ja. Vad kan det vara?